Tack så mycket, fru talman. Självklart vill jag också, som övriga talare här i plenum, beklaga den djupa sorg som så många familjer drabbades av. Men jag vill också, fru talman, uttrycka ett tack för den deklaration som kommissionär de Gucht gav oss. Den aktivitet som fanns bakom den deklarationen tror jag vi alla uppskattar särdeles mycket. Det är ju väldigt lätt i sådana här sammanhang att kräva lagstiftning, och det vore ju märkligt om vi inte hade synpunkter på lagstiftning och bestämmelser. Men ofta är det ju så, och det handlar ju inte enbart om Bangladesh, att det finns regler, och bestämmelser och lagar, men de efterföljs inte. Och därför tror jag, just som herr Tannock uttryckte det, det är viktigt att vi samverkar med myndigheterna och inte agerar som om EU vore en universell lagstiftare, för det är ju faktiskt inte EU. Sen kan jag inte låta bli att stryka under det som kommissionär de Gucht också sa. Det handlar om MR-frågor, mänskliga fri och rättigheter. Det handlar om varje individs rätt till värdighet. Och det kunde väl vara lämpligt, fru talman, att citera ur FNs Declaration of human rights, där man i artikel 3 läser ”Everyone has the right to life, liberty and security of person”. och I den 23 -tredje artikeln så citerar jag också ”Everyone has the right to work, to free choice of employment, to just and favourable conditions of work, and to protection against unemployment. everyone without any discrimination has the right to equal pay for equal work everyone who works has the right to just and favorable remuneration ensuring for himself and his family an existence worthy of human dignity and supplemented if necessary by other means of social protection everyone has the right to form and to join trade unions for the protection Of his Frau ich alles wenig, trotz Länder, schön, Frau Präsidentin, Herr Kommissar, liebe Kolleginnen und Kollegen! Der durchschnittliche Einfuhrpreis für eine Jeans aus Bangladesch beträgt etwa